Det finns ju få saker som skänker en sån känsla av trygghet som ljudet av ett reglat lås. Vare sig det gäller bilen, huset eller bankfacket. Vi på Prioritet Finans vill hjälpa till att förstärka den känslan, men vi gör det genom att erbjuda en öppen dörr till snabba pengar. Vi står alltid redo att hjälpa ett företag med omedelbar likviditet. Och du bestämmer själv vilka fakturor du vill belåna eller sälja. Hos oss är det aldrig låst i något krångligt avtal. Vi tror nämligen att ditt företag mår bäst av att du får ägna all din tid åt att göra nya affärer istället för att jaga pengar. Och vi gillar tanken på att vår öppna dörr gör att dina affärer går i lås. Vill du veta mer? Kontakta oss så berättar vi mer om hur du kan stärka ditt företagskapital.